Take me back to the old dirt road where Mama and Papa used to go. Let's sing all them songs from a long time ago and pine for them old days of yore. Well, let me run through the breeze like the leaves on the trees. Let me fly like the leaves when they fall. Take me back down the old dirt road. Och få kämpa för att få ett gammalt handjur. Det har jag alltid brunnit för. Stora horn helt enkelt på ren svenska. Tjänare! Välkommen till Värmland och välkommen hem till mig. Kom in! Det är bara bus på dig. Give me 10. Bra! Ja, bra kille. Jocke Sveder är en Arvika-pojk från Värmland som har jagat hela sitt liv. Fiska hela sitt liv. Alltid vore otroligt intresserad av jakt och fiske och ja, bara vara ute i skogen helt enkelt. Så det började när jag var liten och ja, som för många andra, en sköt talgoxer på morsans fågelbord med luftgevär. Jag radade upp dem på fönsterhylla i garaget. Det var inte så jävla populärt, men det är preskriberat nu. Så det var väl så det började. När jag fick lämna Hemgata så cyklade jag ner till Kattvika som det hette, närmsta vattnet som fanns nere i Arvika och satt med metspö där och fiskade abborre. Och så det var väl det som var starten då. Ossi, hej! Åh, vad nyvaken! Det här är ju min rovdjursstövare då. De är av samma ras, Posavski Gonic, men det är ju Ossi som har visat en stark förkärlek för björn. Så vi har skjutit ett ganska bra antal björnar för han. Sebbe är gammal i gamet, han är 10 år nu så han börjar snart att bli lite lätt pensionerad, men han har varit jävligt duktig på gris. Och han är också den som är bäst på eftersök. Har jag haft en grupp av djur, hjortar eller grisar så tar alltid Sebbe den som blöder. Vilket är otroligt värdefullt då. Så är det en skadad gris i en grupp av friska grisar så brukar jag nästan alltid välja ut den skadade. Så det sparar jäkligt mycket tid då. Och här är mitt lilla dagliga bekymmer. Basse som är son till den här och så är det Ossis syrra där som är morsa. Så att det är lite släkt från båda de andra då. Så det här är väl tänkt att vara framtiden då på vildsvin och björn. Han är lite mer högställd den här, vilket jag gillar. Kan vara bra när det är risig terräng och lite snö. Men han blir 2 här till midsommar så han är ganska oprovad då. Jag har provat lite grann. Men det blir väl först i hösten som vi får se vad han duger till då. Ja, men om man skulle kategorisera mig själv vad jag är för jägare och vilken jakt som är roligast. Då måste jag nog egentligen säga 2 saker. Det ena är jakt med hund. Klövviltsjakt och rovviltsjakt med hund. Det tycker jag är fantastiskt kul. Men sen, som ni kanske ser här inne bland den här bråten här då, så har jag alltid älskat troféjakt också. Gamla handjur, alltså att få kämpa för att få ett gammalt handjur. Det har jag alltid brunnit för. Stora horn helt enkelt på ren svenska. Så har jag vetat om en stor bock till exempel i augusti, då har jag kunnat låta mindre gå förbi för att inte störa möjligheten liksom och förstöra möjligheten på att få den där stora. Häftiga troféer och hundjakt, det är de, man måste säga 2 grejer. För det är de 2 grejerna som alltid har brunnit starkast hos mig. Ja, det var ju kul att berätta lite. Det finns ju en story bakom varje trofé här. Och jag sätter faktiskt här och umgås med mina troféer ganska ofta. Särskilt på vintern då. Tar en öl eller en whisky och så bara sitter jag och tittar på varje trofé. Och så försöker jag minnas hur det gick till.
vart jag var och vad som hände då. Den här herren är en jävla speciell story runt. Jag ville köpa en jakt på en kapitalkron. Och så gjorde jag det. Jag ska inte säga var, men i Sverige. Jag fick en karta och så fick jag ett boende och så fick jag jaga på egen hand. Och efter 5 dygn så precis i första gryningsljuset så sköt jag den här. Och ja, men alltså, det är ju en dröm gjort. Och då när han sköt så var han 4:e eller 5:e störst genom tiderna i Sverige. Han hamnade på strax under 215 poäng. Och nu har han ramlat ner långt, för nu de sista 10 åren har det varit mycket milda vintrar och så här, och det har sprutat upp stora hjorter. Så nu tror jag han är typ kanske 20 eller något sånt där. Men det häftiga med den här, det var att jag fick ju den här bedömd då. Och så var det en tidning som gjorde någon reportage. Och då ringde det ju någon sen. Ja, vi är från ett skötselområde. Den här är ju inte inrapporterad. Ja, hej, så, men jag har ju köpt den av en yrkesjägare på en gård. Och då visade det sig att han hade ingen rätt att sälja kronhjortsjakt av den markägaren. För den markägaren ville spara kronhjortsstammen till släkt och vänner. Så det blev ett jävla liv. Men alltså jag hade ju svarat på en annons på Svensk Jakt till och med, tror jag det var. Och jag hade ju kvitto på allting och betalt allting. Så att jag hade ju handlat 100% i god tro då. Så jag fick ju behålla hornet. Men den är faktiskt tjuvskjuten då, den här egentligen. Vilket fan gör saker ännu roligare. Och det är lite speciellt för morsan och farsan jagar inte. Så jag har inte med modersmjölka, utan det måste hoppa över en generation då. Men morsan berättade att när jag var liten så satt jag som klistrad framför det här Ett med naturen som det hette på 80-talet, som Arne Weise var berättarröst till då. Och jag höll alltid på rovdjuren. Så att när de fick ner någon gnu, lejon och så var det bara som yes! Och syrran var grät och jag jublade. Och den stående önskan jag hade när jag var kanske i 5, 6, 7 års åldern på födelsedagarna, det var att jag skulle få en gnustek på födelsedagen. Jag var så jävla sugen på att veta hur det smakade där som lejonerna i Serengeti på savannen där åt då. Så jag ville ha gnustek, det önskade jag mig, men morsan fick aldrig ta på en gnustek av naturliga skäl. Men alltså jag vet inte vart det kommer ifrån. Jag har alltid varit så. Här hänger massa annan bröte som inte platsar in där uppe längre. Ja, jag kan väl kalla det för mitt omklädningsrum. Det är jävligt trevligt att ha en egen ingång när en kommer hem. Och jag är så ofta skitig och kommer hem från jakter som jag gör, så har jag en dörr där och en egen ingång hit. Den kan få av sig all skit. Skotörk tycker jag är viktigt att ha. Och möjlighet att krokar i tak och hänga upp blöta kläder och sådär. En arbetsbänk. Ja, men det är bra. En bänk för att ladda grejer är viktigt att ha. Lite vapenvårdsgrejer. Lite papper. Trikinprovspapper och lite andra avtal och grejer. Sånt som blir. Bössa. Jag har kört blaser i många år. Jag kommer att prova och jobba med strasser under hösten här. Så det ska bli spännande. Men den här har jag varit nöjd med genom åren. Kaliberval och pipval jag har för all hundjakt och drevjakt och skott på kortare håll, så kör jag 857. Sen 10 år tillbaka är jag supernöjd med 857. Jag vill ha en tung, blöt kula som stannar kvar i vilt och inte ger så mycket splitter runt hundarna. Så den har jag maxkortad då för att inte ta så stor plats bland grenverk och kvistar och skit när den rör sig i planteringarna. Och sen har jag en liten kikare på den, en Swarovski, en 1-8. Och sen har jag på all smygjakt så vill jag slå ett slag för 270 Winchester. 270 tycker jag är en otroligt trevlig kaliber för långa håll. Den har flack
Flack kulbana, väldigt låg rekyl jämfört med den hastigheten. Jag kör Hornady med den här, laddad till 960 meter per sekund. Jätteflack, fin kulbana, ingen rekyl, går otroligt bra i den här blaserpipan. Ja. Det jag tycker många kanske gör lite tokigt när de väljer sig kaliber, det är att de köper 2 för lika kalibrer. Jag tycker att ska en ha fler vapen eller fler piper, då ska en ju bredda sig lite grann. Så varför köper en 308 och en 3006 eller en 6,5 och en 308? Det tycker jag är same. Det är ju som samma sak. Det är bättre att bredda sig lite grann. Det började egentligen för länge sedan, för 20 år sedan minst. Så var det ju ett sätt att komma åt jaktmarker. När en inte hade ekonomi själv för att ta ett större arrende på en hel gård då, så kom jag på det att men om man hjälper gården och säljer jakter. Jag hade ju inget företag så jag kunde inte fakturera folk, men gården kunde ju fakturera folk. Så jag sa att men om jag sköter jakten här och så ser till att det kommer jaktgäster, så kan ni fakturera de gästerna, kan jag få jaga med min tax här då resten av hösten liksom. Så det var så det började, med en liten skala med någon sorts byte med gårdar liksom. Och jag vet på något ställe så skulle jag hugga 25 meter ved, jag skulle hugga vinterved något om varje år istället, för då fick jag jaga där. Och men det var olika samarbeten liksom med gårdar och så. Och det höll på ganska länge. Det var ju bra, jag behövde inte lägga några pengar själv. Och så, men på något ställe sålde jag bockjakten och så jagade jag hund själv. På något ställe så sålde jag älgjakten och så jagade jag bock där istället. Det har väl, något år har det varit lite mer och något år lite mindre, men det har ändå varit en hobby. Det har ju varit vid sidan av ett heltidsarbete då. Jag har ju jobbat med produktion i näringslivet i 30 år kan jag säga. Så jag har ju varit platschef och produktionsdirektör och produktionsledare och olika former i produktion. Och allt ifrån på Volvo och Thermia och på OLV och på Stora Enso och så här. Så att, sen så var jag färdig med det tyckte jag och gjorde ett avslut där. Och det är väl 5 år sedan ungefär. Och då kände jag att men nu lyfter jag det här på heltid. Så jag kontaktade de gårdar som jag hade haft ett litet samarbete med och sa, får jag gå all in här? Får jag ta över jakten och ta det på ett företag och jobba professionellt med det? Och då fick jag det. Så då blev det ett heltidsjobb. Och sen en del korttidsarrende för älg och björn och fågel och så vidare uppe i norra Sverige och så där då. En av de absolut största upplevelserna, det är faktiskt den här guldbocken. När jag började jaga så fanns det inte så mycket att välja på, särskilt inte i Värmland. Det var ju inte vildsvin, kron, dov, utan vi hade bockjakten och så hade vi älgjakten och så bäver lite grann. Det var ju det en hade, och så jagade en lite rådjur med drivande hund. Så bockjakten var ju stor. Alltså, under många år, så från jag började jaga, så tog jag alltid en veckas ledigt för bockjakten. Det var ju liksom den, och sen älgjakten, det var ju liksom då en ville ha 1 eller 2 veckor ledigt. Och den här guldbocken då, han är inte så stor, han har 131 poäng hade han, så han är precis guld då, men det är ändå en guldbock. Jag sköt många små innan det liksom, och varje år, men jag tror att jag jagat i kanske 10 år faktiskt. Jag var nog i alla fall i 25-30-årsåldern tror jag var, när jag fick skjuta den här. Och den här visste jag om. Så jag vet att jag gick morgon, kväll. Så jag sköt den 3 september. Fick jag tag på den. Jag hade skjutit bom på den på långt håll en gång innan det, runt 20 augusti. Så när jag sköt den 3 september så vet jag att då var det 19:e tillfälle som jag var ute efter. Om en räknar möran som ett tillfälle och kvällen som ett tillfälle då. Så jag vet inte hur många 100 timmar jag la på att få den där. Så då grät jag faktiskt när jag hade skjutit den där. Så det var otroligt känslosamt. I och med att jag hade jagat så mycket bock i alla år. Och så äntligen få den här guldbocken som jag hade drömt om sedan den var 15 år gammal. Så det var stort. Det var jävligt stort. Det var 5-6 år sedan som en numera kollega och vän då, som heter Andreas Andersson kontaktade mig och hade en idé till ett jaktklädesmärke.
vi jagade ihop och han visade mig kläderna och jag tyckte att de såg jäkligt bra ut. Så han sydde upp ett ställ till mig och jag fick prova det och jag kom med mina inputs, ville göra några små ändringar och lite små saker här och där. Och så gjorde vi ett nytt ställ som jag var nöjd med och sen så jagade jag med det i en hel säsong. Och när jag skulle byta tillbaka till det märke jag hade då så kände jag att det var ju sämre. Jag vill ju fortsätta att ha Jernheimer-kläderna. Så ja, hur en lång historia kort. Vi pratade fram och tillbaka och jag sa att jag vill vara med i det här. Jag vill komma in med min kunskap både från produktion och marknadsföring som jag har haft i näringslivet och all jaktkunskap och vad jag vill ha av ett slitstarkt plagg ute på strapatsrika jakter. Då, va? Våra kläder är gjorda liksom för regn, vind, smuts, blod, ansträngning, passionerad jakt. Liksom. Vi vill göra världens bästa jaktkläder för det ändamålet. Då. Vi har en kollektion till att börja med och sen så kommer det mer spännande nyheter nu som dunjacka till exempel. Vi har tagit fram som jag tycker världens bästa dunjacka för jakt. Det är den lättaste kontra varmaste på marknaden. Så det är mycket spännande på gång. Och det är kul att vi alla har ambitionen att göra världens bästa jaktkläder. Vi har ingen koncern som står i ryggen på oss och säger skit i resten nu, det här måste ut, vi ska launcha nu. Utan om vi känner att det är inte riktigt bra. Jag vill ha 3 månader till på det här. Det blir inte launch förrän i augusti istället. Då tar vi det beslutet. Vi är några stycken som brinner för det här och som får ta fram en produkt som ska vara bäst i sitt segment när vi gör något vi älskar. Och det är jag jävligt glad för. Alltså det är kul. Det är riktigt kul. Ja, jag blev ju ombedd att ta fram någonting som jag skulle donera till välgörenhetsaktionen på Tradera. Och då har jag varit den här. Jernheimers nya drevjakts- eller hundförar-anorak med blaze-kammo på då. Den är i storlek large. Och det här är sista prototypen. Det är den prototyp som jag godkände och var nöjd med efter idogt provande. Den hade jag på mig i Turkiet på drevjakten där och sköt en medaljgalt i den här faktiskt. Så den är injagad och klar. Så det är bara att gå in på Tradera och lägga ett bud på den så får ni en injagad jättefin blaze anorak. Mitt vapenskåp är nog bland det tunnaste i Sverige i förhållande till antal jaktdagar. Jag ligger i alla fall på en 250 jaktdagar om året. Jag har min blaser och sen så har jag en Browning 525. Jag har nästan alltid jagat klövvilt så det blir jäkligt lite hageljakt för mig då. Men den här har passat mig bra. Jag har sköt en hel del duva och ganska mycket gäss och sådär förr, men det blir inte längre. Och sen så har jag en liten 22 som jag tycker att en bör ha sin vapenarsenal. Det är ju otroligt billigt, kul övningsskytte. Det är perfekt om man vill gå ut och skjuta sådana här kråka eller något sånt småvilt också. Men framförallt för övning då. Den här har en ju råd att skjuta mycket som helst med. Så en 22 tycker jag hör till vapengarderoben. Också utmärkt för avlivning om man har lite fällor och sådär. Och vill hålla på med det. Så är det ju trevligare att gå fram med den här då än med ett klass 1-vapen. Jag har blivit lite specialiserad på vildsvinsjakten. Dels för att jag har 3 stycken hundar som är ämnade i första hand för vildsvinsjakt. Sen har de funkat bra på björn också. Men det är ju egentligen 3. Jag har ju 3 stycken av rasen Posavski Gonic då, som kommer nerifrån ett område i sydöstra Europa kan jag säga som heter Posivina tror jag det heter från början. Därav ordet Posavski då, som betyder, det är ett område där och Gonic betyder stövare. Så att om man jämför med våran Smålandsstövare då, eller jämthund om man säger så är det. Så den kommer från den regionen. De jagar vildsvin, då jagar jag vildsvin och sen har det blivit mycket skyddsjakt i mitt jobb då. Sen jag blev
yrkesägare jobbar på heltid så är det mycket skyddsjakt. Det är mycket bönder som ringer och vill ha hjälp då. Och då faller det ju såklart en och annan galt, även om avskjutningen mest är årsgris och så kallad brungris då. Så blir det ett antal galter. Och med den förkärleken jag har så håller jag inte igen om jag ser att det är en stor galt som jag har framför mig, så är det klart jag skjuter. Och sen har jag en mark då där som ämnar sig, en av mina marker som lämpar sig otroligt bra för vildsvin. Om du skulle designa en mark så skulle du typ rita den så. Det är tät ungskog, det är kärr som är igenväxta av vass, och sen gränsar det mot en sjö med ett tjockt vassbälte. Och sen är det lite insprängda klövervaller här och där i det här då. Så att det är en riktig grisbiotop. Och där har jag försökt att förvalta på ett sätt då. Det går inte att förvalta en hel vildsvinstam på en så liten mark. Men det är inte det jag har gjort heller, utan det jag har gjort är att jag har skjutit små handjur och så har jag skjutit stora handjur. Jag har sparat så mycket hondjur det bara går. Så det finns en överrepresentation av hondjur på marken. Vilket gör att det drar såklart till sig galtar då. Och bara för att ge en uppfattning så med lite skyddsjakter runt på lite marker runt om, så säg 1500 hektar då, give and take. Ja, men där har vi skjutit över 100 vildsvin och det syns absolut ingen skillnad. Det är snarare mer i år än efter 2 år med en avskjutning på mellan 80 och 100 vildsvin då på 12, 1300, 1400 hektar. Så det är en extrem vildsvinsmark. Så nu för tiden har de inte en exakt brunstperiod i mitten på november, utan det är ju hondjur, suggor som brunster om och så vidare. Så det är nästan alltid galt i rörelse då, större galter som passerar. Och då fastnar de ofta på min mark någon vecka. Ja, men små saker som jag tycker är bra att ha med. Pannlampa har jag alltid i benfickan. En vet aldrig hur länge den är ute. Jag tycker alltid en ska ha en kniv med sig. Om man är jägare, behöver inte ha hemma så här som jag har, men när en är ute på jakt så tycker jag att en ska ha en kniv. Ett hundkoppel är väldigt bra. Du kan släpa hem viltet, och särskilt på drevjakter så kanske det kommer fram 2 hundar som är risk att de börjar slåss med varandra. Det är alltid bra att kunna koppla en hund och ta bort den. Och jag kan se det är lite både kul och sörjligt. Min väska står alltid packad. Det är flera år sedan jag hade färre än 100 nätter borta på jakt. Så handduk, kudde, necessär och rena kallingar, det står alltid redo här nere ifall någon ringer och en ska iväg på någonting. Vad har vi här? Alltså det är en massa kött. Saltrulle, kronhjort. Kronhjort, rostbiff. Hemgjord korv, det här tycker jag är gött. Gör hemgjord korv, det är fan så mycket bättre än köpkorv. Rygg, kronkalv. Jag vet inte om det är något så här extraordinärt. Det är väl diverse. Det är väl det är mycket av. Ungarna ville ha köpkött. De var nyfikna på hur ko smakar. Så i fjol så åkte jag och köpte på ett slakteri en fin ryggbiff och skar upp. Vi tyckte det luktade gödsel när vi stekte det, och alla sa det smakar ju laggård. För vi har bara åt viltkött i många år, så vi hade liksom vant av med den smaken helt och hållet. Så hela familjen tyckte det smakade laggård, så det blir inget mer. Jag är ju smörgåsnisse, så det är alltså favoriten är ju hembakt bröd, kaffe på termos. Ja, men det är ju en typisk frukost för mig. Gärna leverpastej eller salami eller någonting, något köttpålägg. Det blir väl mer för afterhunt då. När den kommer hem och steker på en god köttbet. Ett annat otroligt kärt minne, det är ju den här björn. Som är mitt livs första björn. Som jag sköt för Robert Salomonssons hundar tillsammans med Robert och Poussin. Det var ståndskall efter många om och men. Det var ett dåligt första skott inblandat och en lång besvärlig jakt innan vi kom in och fick avsluta på den här då. Och
hade gått 8-9 timmar efter en hel dag och vi hade ingen matsäck med oss. Så jag hade 0 blodsocker och kom in på ett ståndskall och ja, då var han i påsköten då, så hundarna stod jävligt nära. Så vi fick stå i nästan 15-20 minuter så här på 3-4 meters håll och bara vänta innan jag fick en lucka när hundarna försvann då. Så skottet sitter ju, här ser ni ju kulhörde då, och inte supersmart att skjuta mitt mellan ögat kan en tycka, för skallen var ju förstörd då, men det var inte det som var prio 1 just då kan jag säga. Så första björnen, den var jävligt speciell. Jag kan inte prata om mina troféer utan att prata lite dov också. Jag har varit otroligt passionerad dovjägare under ett stort antal år. Jag har en god vän i Sörmland som jobbar på ett gods där de har en otroligt fin dovstam då. Så tillsammans så jagar vi, hade stående i många år på återpremiären 16 november. Vi sköt aldrig någon i september utan det var alltid november som gällde efter brunsten. Så jag har ett antal dovmedaljer då, som jag har fantastiska minnen till. Den här är en av dem som är lite speciell. Den här, vi såg en grupp dov på kanske 250 meter. Hindra och kalvarna fick syn på oss och drog iväg. Men eftersom det var precis efter brunsten så fick den här herrn för sig då, att det var en rival. Så istället för att dra med dem så vänder han och kommer rätt emot oss. För de hade inte känt oss utan de hade bara sett någon rörelse. Och så var det eftermiddag, solen låg på en klövervall, så försvann han lite ett tag och så kommer han upp. Och då ser jag liksom mot kanten på klövervallen som var 20 meter framför mig hur skovlarna bara växer fram och kommer närmare och närmare och närmare och närmare och solen ligger på så jag bara lyste som guld i skovlarna på honom. Så kommer han upp rätt emot oss till slut så säger kompisen som satt till mig: "Nu måste du ta han!" Och då var han väl inne på typ 20 meter så sköt han i stickhål på 20 meter. Så det var ett fantastiskt minne. 188 poäng höll den tror jag. Fan, skjutriktningarna då. Ja, där är de ja. Just det. Där förbjuden. Där borta har en annan. Score 6066. Nej, men det var fränt. Känslan var att det stämde jävligt bra. Ja, men det här är definitivt en bra träning som ett komplement. Jag tycker inte att den enbart ska stå så här efter jägarexamen och sen gå ut i skogen, men det är definitivt en bra komplementsträning. Ja, men det var svinkul och extra fränt att den kan använda sitt eget vapen. Det gav verkligen äkthetskänsla. Det var kul. Vad fan, jag har ju stängt av ljudet. Ja, det Jocke. Jajamän. Det löser vi. Ja. Nu har jag inte tid med längre för nu ringde de och nu måste jag åka på skyddsjakt på gris ikväll. Kärren har släppt så nu börjar jordbrukarna att ringa. Nu är det high life på fälterna igen så nu får vi byta ut den här insatsen till skarp ammo. Men det var jävligt kul att ha det här. Superkul. Och kul att testa det här simulatorn också. Det var riktigt jävligt skoj. Så får vi se om man skjuter hyfsat i natt med.